Halloj! Johanna här. Nu är jag hemkommen från den pressfrukost som hölls där de tolv böcker som nominerats till årets bok äntligen avslöjades. Vi stod där och småpratade innan och, och försökte så här, ska vi revidera våra gissningar eller ska vi hålla fast vid dem samtidigt som vi mumsade i oss god frukost eh, och minglade. Som det, den detektiv jag är så försökte jag lokalisera okay, hur många förläggare eller förlagsmänniskor har jag i rummet för att de då möjligtvis skulle vara där för att supporta sina författare. Något som var mycket lättare på den gamla goda tiden när det hölls en presskonferens, eller en pressträff för Augustpriset för då gick det så här spana hur många blombuketter jag såg hos olika förläggare. Det funkade inte här så att det fick jag lägga ner. Men jag höll fast vid min lista och vill ni veta vilka böcker jag gissade på så kan ni se det här och så länkar jag nedanför. Jag tyckte att jag hade en bra så här, teckning för både spänning och det skönlitterära. Och lyckades med tre rätt! Ja. Eh, skam den som ger sig, jag tror jag har legat på så här tre rätt eller något sånt eh, tidigare år också så jag kanske inte blir bättre än så helt enkelt. Jag känner inte jurymedlemmarna så väl som jag trodde eller att jag har lärt mig att läsa av ett, ett slags mönster. Eh, men jag är ändå nöjd med tre titlar för det var också eh, tre böcker som jag tror alla har en god chans att vinna. Titti Schultz som är känd från radio var eh, konferenser även i år, hon gör ett ypperligt jobb. Eh, och så stod vi där och klockan blev 9.00. Hon ändrade scenen och så eh, rullade de igång eh, presentationen då av vilka som, eh, har vunnit, eller vilka som är nominerade till årets bok. Och nu tänkte jag gå igenom vilka de är, mina tankar kring vem som skulle kunna vinna, vilka böcker jag är sugen på att läsa och lite mer sånt. Som sagt, det är tolv böcker som har nominerats. Spridningen förlagsmässigt är att Bonnierförlagen och dit räknar jag ju då Albert Bonnier, Bokförlaget Forum och Wahlström och Vidstrand, de tar hälften av platserna. Sex titlar av tolv är Bonnierförlagens böcker. Och som sagt, det är ju inte så konstigt i och med att det är ett väldigt stort förlagshus. Sen så är spridningen med andra förlagar. att Natur och kultur har en nominerad. Det har också Norstedts, Modernista, Nona och, ska vi se, jag på min fusklöp, Polaris. Så att det är resterande nomineringen. Men vilka är det då? Nu ska jag liksom sluta och svamla. Jo, jag läser. Då har vi Dubbelt så bra av Bengt Olsson och den ges ut på Albert Bonnier förlag. Den trodde jag verkligen inte på och blev rätt förvånad. <kör> det som göms i snö av Karin Gerhardsen från Bookmark. Just det, så Bookmark -förlaget är också nominerade. En katts resedagbok av Hiro Arikawa från bokförlaget Nona. Och sen så har vi Äh, järtecken av Kristoffer Karlsson som jag har i en sån här förhands förhandsex. Äh, så ni får se det snyggare omslaget här. Äh, Albert Bonnier förlag. Äh, och sen så har vi äh, Manhattan Beach av Jennifer Egan. Äh, och det är också äh, Albert Bonnier förlag. Och så har vi Mörkret av Ragnar Jonan... Jo, Jonasson, och den ges ut på Modernista. Och så har vi Pachinko av Ming Jingli Li som är ut på Polaris som jag gissade på likt Hopp Två så här långt. På Fågelsommar av Hannah Ritchell ges ut på bokförlaget Forum. Och så har vi Silvervägen av Stina Jackson som jag också gissade på på Albert Bonniers förlag. Och så har vi Stormvarning av Maria Adolfsson vi ges ut på Valsmo Vidstrand och så börjar vi komma mot slutet Till minne av en villkorslös kärlek av Jonas Gardell på Norstedts förlag och sist men inte minst Vaggvisa av Leila Slimani, Natur och kultur. Så det är de tolv nominerade. Och när vi fick de nominerade presenterade för sig så kom liksom en titel åt gången. Och i början var jag så här: shit ska jag inte ha några rätt? Jag tror de första sex som presenterades var inte alls titlar jag trodde på och tänkte så oj oj oj, de har ändrat helt strategi i vilka som eh, nomineras och tänkt eh, utanför boxen. Eh, och det var framför allt i och med att jag tänkte att ett av kriterierna är ju att eh, den ska vara kommersiellt gångbar, alltså att den ska tilltala många. Eh, och då var det flera titlarna som jag var så här. Jaha, <laughs> men på det hela taget så är mina reflektioner så här. Jag är glad att Alex Schulman inte nominerades för Bränn alla mina brev. Inte för att det är en dålig bok, inte för att jag har någonting emot eh, Alex Schulman som person utan att han har en så stor plattform eh, och att det där skulle kännas givet eh, att han skulle vinna för han skulle kunna uppmuntra flest personer eh, att rösta i och med att han har en så stor plattform. Eh, så jag drog en lättnadens när jag såg ändå att han inte var nominerad. För det gör det något mer eh, öppet. Backman, Fredrik Backman, kom ju inte heller med. Eh, så att där var två giganter, liksom, eller väldigt populära författare, eh, borträknade. Jag var jätteglad att både, eh, vilket är roligt, av, av tre eh, rätt gissningar två av dem deckare som jag då lyckades liksom pricka in som en person som inte ens läser spänningsböcker. Eh, så att det är ändå så här, där hade jag uppenbarligen eh, en god intuition. Jag tror att eh, de tre böcker som det kommer att stå emellan eh, tror jag är Kristoffer Carlssons Jättecken, Stina Jacksons eh, Silvervägen och Jonas Gardells Till en villkorslös kärlek. Eh, och jag tror att Stina Jackson kommer att ta hem det, eh, Jonas Gardell kommer komma tvåa och Kristoffer Carlsson trea. Ja, så nu har jag liksom talat om vilka mina gissningar är. Men jag tänkte prata lite om några av de andra titlarna och vilka jag är sugen på att läsa. Och så där. Röstningen öppnar ju idag så ni kan rösta från och med nu. Jag lämnar en länk till årets bok där ni kan läsa på om böckerna och också hur röstningen går till. Eh, och så har vi till den 25 augusti på oss att rösta. Titi Schultz sa på scen att eh, om vi vill hinna läsa alla 12 böcker till den 25 augusti så behöver vi läsa 37 sidor per dag. Ja, och i och med att jag inte har läst någon av de 12, jag har ett gäng hemma men jag har inte hunnit läsa dem, eh, så känner jag att ja, det är väl bara att sätta igång då eh, så, att vi så att jag hinner färdigt. Men de böcker som jag eh, är mest sugen på att läsa och som jag kommer att prioritera eh, är då eh, Silvervägen av Stina Jackson. För den, eh, oavsett, så har den eh, om den inte nominerades eller inte, så är det, det var dels en bok som många gissade på men det är också en bok som har sålt väldigt bra och som är väldigt populär. Och så är Helena Ljungström förläggare för den på Albert Bonnier. Och hon om någon kan sälja in en spänningsbok till mig. Så att, ja, den känner jag att den vill jag hinna med. Men den har jag inte i fysisk bok, den har jag bara som e-bok. Och sen då eh, det fula omslaget på eh, det här förhandsexet. Eh, men Kristoffer Karlsson och järtecken. Eh, för att eh, jag har hört Kristoffer prata om den här och har faktiskt varit väldigt sugen på att läsa den trots att det är spänning. Eh, så att, eh, den vill jag ju läsa. Och En favoritförfattare för mig är ju Jonas Gardell. Så det att jag inte har eh, tagit mig tid att läsa eh, Till minne av en villkorslös kärlek är ju Rätt uppseendeväckande. En annan sak som var väldigt intressant när vi såg böckerna staplade var så här, ah, men det ser ut som det brukar. Vi har några lite tunnare och så har vi några lite tjockare. Och Några av de lite tjockare har ju blivit de böcker som jag har tänkt läsa. Så De här 37 sidorna de får jag nog börja med, med de här böckerna för att verkligen hinna i tid. Eh, och Det här är väl en bok inspirerad av hans mamma. Jag vet inte om om det är eh, omskrivet och bara inspirerat eller om det är ren eh, liksom, sanningsenligt eh, det låter jag vara osagt. Jag tror att det här till och med är Jonas hans mamma eh, som lik min mamma heter Ingegerd. Eh, så den vill jag också hinna med. Och sen då en av dem som jag lyckades gissa rätt på eh, och som jag blev så himla glad när jag såg var Pachinko av Min Jingli. Och Det här är också den tjockaste boken på, eh, på listan i alla fall när de låg uppstaplade på varann. Den eh, klockar in på, det var tack, på 520 sidor. Eh, men det jag framför allt blev glad över var att det är en översatt bok och Det är ju roligt för att de har ju för liksom en av få gånger möjlighet att vinna ett svenskt pris. Så att det blev jag jätteglad för. Men också att omslaget är så fint och ihop med alla deckare så behövs det något med lite blommor på. Så den här kommer jag att... Ja, om jag gör en sån här läs-med-mig-variant läs eller så i och med att den är så tjock jag ska bläddra lite i den och se hur det går att dela upp men den här vore roligt att läsa tillsammans. Jag såg också att Jenny på Knasen tjej som finns på Instagram och här på Youtube, att hon var också sugen på att läsa den här så att om inte så gör kanske vi en samläsning av den. Och till sist eh, så har vi Manhattan Beach som var en av de böcker som jag blev mest förvånad över. Eh, men inte besviken. Utan det här är också en bok som jag har varit jättepepp på att läsa men bara inte hunnit med. Eh, och handlar ju om en tjej som är eh, Anna eh, som blir en av de första dykarna. Eh, så hon eh, dyker på något varv eller vad det är. Eh, och är ju en historisk roman för den utspelar sig på 1930-talet. Så det här blir också väldigt spännande och är en av de tjockare böckerna. Så det är de fem som jag tänker börja med att prioritera och som jag också tror att det kan komma att stå emellan. Hur känner ni för de nominerade och listan? Är ni nöjda? Är ni missnöjda? Jag är missnöjd att uh, Små Överallt av uh, Celestine inte kom med. Uh, det tycker jag är synd och skam att den inte gjorde för att den är fantastisk och kvalade in på alla uh, kriterier. Så uh, hur tänkte ni där juryn? Så hur känner ni för listan? Vem tror ni kommer vinna? Vem kommer ni rösta på? Det vore jättespännande om ni vill vara med och prata i kommentarsfältet. Nu tänkte jag att jag slänger in lite av det filmade materialet från pressfrukosten ihop med lite bilder och så, så får ni en känsla av hur det var där i morse. Vi hörs snart igen, till dess sköt om er allihopa. Hej då!